allihopa, idag ska vi spela i Royal High School och oj, jag får 500 diamanter, men det är väl bra. Så då ska vi spela här borta och förlåt mig att jag inte har vingar på mig, men jag har jättemånga på mig. Jag har jättemånga vingar egentligen, men ja. Idag ska jag visa er några hemliga ställen och då så kör vi igång. Platset. Vi går ut. Jag pausar lite bara. Så då så ska jag bara visa vilken väg. Man går rakt framåt och så finns det lite saker. Alltså gå ut, inte rakt framåt. Inte rakt. Höjer på dig och kommer hit. Nu pausar jag och sen vi ser resten. Nu har det typ gått en minut och jag har inte kommit så mycket. Så ja. Ge inte upp när du ska dit, okej? Okay? För det är många som ger upp. Ge upp? Okej. Okay. Det är många som ger upp i alla fall. Så man ska bara gå. Och gå. Gå mer och mer tills man kommer. Sen så går man upp på de här. Alltså jag flög upp hit. Man går så hittar man en liten grej. Jag ska visa snart. Och där kanske ni ser någonting där borta. Där. Och då ska vi gå dit. Men jag pausar för det kommer vara väldigt tråkigt att det. Man börjar bli närmare. Närmare och närmare. Ja, jag tycker jag flyger upp dit. Gissa vad det finns där uppe. Gissa ni? Om ni gissar rätt. Se bara åt. Alltså det här är väldigt slö, titta. Jag fattar inte varför jag börjar bli slö. Okej, jag får vänta lite. Nu kanske ni förstår vad det är, eller? Nu är vi framme och oh my god. Ni kanske gillar sånt. Åh nej. Man kan gå in i den, men... Och om ni vill veta hur man flyger så ska man bara trycka två gånger på den man hoppar och börja flyga. Nej, tack. Jag vill teleportera mig in. Ah! Ah, ja, som jag sa, den flyger ganska slä. Ah, vad händer med... Okej. Okay. Jag får vänta. Så nu är jag framme en minut typ för att komma upp hit. Så titta fint. Och oj. Det finns också här nere så finns en till plats där man kan göra vissa grejer här. Jag vet inte vad man gör här nere. Okej. Oj, marken skakas. Okej. Så vad ska jag? Vänta, jag testar. Ramlar in. Då ska jag fortsätta vidare till nästa plats.